Somebody ought to come along and let you down, so you could see my side and how it feels to hit the ground. How can you say that nothing's different, that we should pick up the pieces? Somebody ought to come along and let you down. If you still wanted to be loved, you should have never let me go. Hope somebody will break your heart and leave you crying on the floor. You let me down, I won't do this all again. Even if I try, I can't forget. Nej, men alltså, har väl jag haft världens mysigaste fredagsmorgon. Jag har ju då, som ni såg, varit på hit och bastat med Emilia. Jag har precis startat en diskmaskin, om ni undrar vad det som låter. Men ja, vi har varit på hit. Det är en sån här infraröd bastu som ska vara bra mot, ja men typ allt. Det är faktiskt jävligt nice att starta dagen och bara svetta ut en massa skit. Så att nu är jag på väldigt bra fredagshumör. Nu har jag i alla fall precis kommit hem. Ni kanske ser att jag fortfarande är lite blöt i håret och lite rosig om kinderna. Men nu tänkte jag slänga in mig lite frukost. Och det blir givetvis en julskinkemacka. Det är fan det enda jag äter nowadays. Och jag pallar ju liksom inte ställa mig och laga en egen julskinka och liksom skjutsa in en hel gris i ugnen. Utan jag köper en sån här färdig skivad CO. Och sen så toppar vi givetvis det här med lite Johnnys sötstark. Oj. Shit, hårdhänt. Kolla in det här. Alltså hur trevligt, hur trevligt. Nej, det är svårslaget alltså. Okej, men dagens planer då. Vi ska faktiskt åka till Yasuragi idag. Jag och Carl, när han har slutat jobbet. Så att jag ligger inne på en jävligt trevlig fredag måste jag säga. Först lite bastu. Och sen blir det liksom lite hotell och lite spa och lite bad. Nej, men det ska faktiskt bli jättemysigt. Och det är ju så jävla chill, för man behöver ju knappt packa med sig någonting. För att det enda man har på sig på det här hotellet är typ den här japanska morgonrocken som man får när man kommer. Alltså tanken är typ att man ska ha på sig den under hela vistelsen. Alltså man har den när man badar, man har den liksom när man går och käkar middag. För jag kommer ihåg sist när jag var där, då liksom klädde jag upp mig inför middagen och satte på mig liksom klänning och klackar. Och sen kom jag till liksom middagssalen och då satt alla i morgonrock. Och där stod jag, spajbar redo liksom. Nej, men så att den tabben kommer jag inte göra om. Så att det blir bara att strosa runt i morgonrock idag helt enkelt. Och jag klagar inte över det, fy fan vad chill. Men då så har ni lite koll på vad som händer idag helt enkelt. Kul. Nu ska jag bara checka upp det här, sätta på någonting på tvn. Och sen så har jag lite jobb jag behöver göra idag. Jag ska boka in lite samarbeten för nästa år. Så att det är faktiskt väldigt spännande. Men jag tänker att vi kan höras igen när det är dags för oss att bege oss mot Yasuragi. Vad sex du är. Okej, okay, we made it to Yasuragi! Lilla glaset. Stopp, stopp, stopp. Vad menar du? Den här var faktiskt fett mysig. Och sen så har jag en baddräkt under. Och Carl har samma, också baddräkt under. Inte samma, men... Men alltså, badbyxorna var ganska snygga. Speedos. Ja. Det gillar Link. Så att vi är väl egentligen redo för att gå ner till det japanska badet, som det kallas. Klockan är alltså 16.30, så vi checkade precis in. Tvagningsritual. Och just det, vi ska ju sätta oss och tvaga, eller tvätta oss nakna på en pall nu också, så det ser vi fram emot. Ska man ha den här under? Ja, de sa att de där funkar som fickor. Ärmarna funkar som fickor. Jaha, de är smarta japanerna. Vi ska chilla lite här, dricka upp bubblet och sen så ska vi ta en kik förbi baren, se om de har någon så här snacks eller tilltugg. Vi har typ inte ätit så mycket idag. Och sen så har vi middag bokad 20.30 var det va? 20.30 ja. Ja, så det blir också jävligt spännande. Men mysigt, vi får se hur mycket jag får filmat här, det är ju en väldigt zen zone. Så jag vill ju inte liksom störa folk såklart, men shit vad gott det här var. Ja. Hallå?
Okej, då har vi slagit oss ner här i baren. Jag har beställt in en Moscow Mule. En av mina absoluta favoritdrinkar. Så fräsch med ingefära. Taste test. Så fräsch, smaka. Sen beställde vi lite sån här rostad majs. Som man får i naturgodis typ. Känns som att man tuggar för högt alltså. Man ska ju prata med väldigt små bokstäver här. Så att hela den här videon kommer bli lite ASMR. Hur? Har det blivit en bra ASMR, jag tror. Då har du inte fått göra det för mig. Vadå då? Det är väldigt. Va? Det är vissa som tänder på det. Vad är det bästa varit att man åt på en ASMR? Folkorv och kronor. Det är många som gillar så här nudlar, alltså så här surpeljud. När man... Det här är också lite ASMR. Krossad is. Det flyger inte. Hallå, ska vi inte berätta då? Att vi väntar. Nej. Det blev ju precis klart att du ska fira jul med oss. Mm. Vi kommer ju bli så få på julen. Alltså, vi ska inte fira med mormor och morfar och farfar och som vi brukar. Så att det blir kul med lite tillskott. Jultomten Karl. Det kommer typ att bli du, jag, mamma och pappa på julafton. Det blir kebabjul. Nej. Och sen så kommer ju William, Jennifer och Aston den 25. Men typ uppesittarkvällen och julafton, det kommer typ att bli vi alltså. Lite sorgligt men också mysigt. Men jag tror i alla fall att vi ska försöka alltså träffa typ mormor och morfar eller farfar sådär på en snabb lunch eller något ute. Alltså såhär grilla korv eller något på avstånd såklart. Men vi får se hur det blir. Det är ju dumt att riska liksom. Speciellt nu när vaccinet också verkar vara nära. Det var som alltså min mormor och morfar sa. Det smittar inte mindre än 24 än vad det gör någon annan dag. Så att det är ganska ologiskt egentligen att man ska träffa de äldre på julafton. För man gör ju inte det något annat datum liksom. Eller någon annan dag. Det är så jävla hemskt att det verkligen drabbar äldre människor. Mm. Då så hörni, då har vi plaskat klart. Klockan är 20:17 och vi har ju 2018 slog någon till. Och vi har ju en middagsbokning 20:30. Så att jag har bara sminkat på mig lite grann nu och ja, outfiten är klar. Det känns ju helt sjukt, alltså jag har liksom inte ens trosor på mig nu. Det kanske jag borde sätta på mig. Men vi ska alltså gå och käka i de här morgonrockarna. Kolla, ärmarna är liksom helt sjuka. Snacka om wide arms! Det är så nice också för att de här fungerar liksom som en ficka. Alltså man kan liksom lägga in hur mycket som helst här i. Jag hade liksom fått plats med en hel skumpa här. Jag måste få prova. Kolla. Nej men snälla! Vänta, var kan jag köpa en sån här morgonrock? Jag måste ha en nu. Men ja, så det är väl bara en trevlig liten middag som står på schemat nu helt enkelt. Kaja, that do we look. Vi får se vad det är för middagsupplägg. Jag vet inte riktigt. Det kanske är typ så här tre rätter eller så, jag vet inte. Men jag antar att det är japansk mat. Så man får hoppas att man får sig en liten sushi-bit kanske. Är du redo? 100% redo. Taggad på mat? Sjukt hungrig. Vill du visa upp din outfit för kvällen? Det är ju lite pin att vi har lite lika. Lite lika, hela hotellet ser lika långt. Det är ett skämt, älskling. Cheese, babe. Oh my god, jag fick lite sushi. Och sen här är en liten sashimi. Oj, vad gott det här var. Var det? Det här är alltså anka. Det Karl heter det ljus. Vi delar lite på allt idag. Nej men alltså nu har vi fått in något så starkt. Alltså... Sake. Sake. Som en japansk snaps. Var det det han sa? Ja. Det luktar liksom mandelkubb typ. Det var lagrat i mandelte. Ja. Och det är ju ungefär det värsta jag vet. Men då kör vi. Ja, men alkoholserveringen stänger ju liksom nu, så att det är bara att
Den var ju god. God. Okej, men vi avslutar med en liten cashewglass. Det ser för fan ut som det är cigaretter i. Det här är alltså en vanilj panna cotta med cigaretter. Maräng. Då tänkte jag göra en drunk skincare routine. Så. Vi börjar med att sätta upp håret. Som inte ens är mitt. För att jag har lös hår. Så att jag sätter upp någon annans hår. Ett hårband. Love yourself. Viktigt. Kom ihåg. Man ska love yourself even when you're drunk. Då börjar vi först med det heliga vattnet. HBO. Så. Gnugga, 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 gnugga bort ditt fula face. Nej, just det. Love yourself. Är det stopp i handfatet? Oh. Where is towel? Here is towel. Then you... what do next? I don't remember. This. Oh, this. Really nice. Then you spit. Because you cannot always swallow. Sen. Cream. Cream, cream. Ge mig. Mer cream. Ge mig. Then we can take off this headband, but still love yourself. Oh, this is not good. Vad menar jag? Jag får smaka sprit i min mun. Gott. So that's it. Yes. Jag minns ju den tid du gav mig livebilla, jo. Nu vill jag kunna ge tillbaka allt jag inte kunnat ge förut. Det finns ingen annan där som kan stå här by my side, oh I. Sättet du rör på det får mig att dö för dig, baby. För de här yardies, yardies, de vill ju bara dra ner oss. Men du är fett och vanlig. På det jag lägger all min tid, oh. Jag vill ha dig, ha dig. Du får mig känna safety. Vi kan nu leda, baby. Och jag kommer aldrig ändra mig. Aldrig, aldrig, aldrig. Kommer aldrig känna så här för någon annan än. Sådär, nu har jag precis sminkat mig som ni har sett för att jag ska iväg en liten stund. Mitt första möte idag börjar 10:00, så att jag är lite senis penis. Jag ska till kontoret och jag har ett möte med Alexa om vi ytterligare en gång ska göra en restock på våra mjukisar. Efterfrågan är så hög återigen, vilket är så jäkla kul, så att det känns ju dumt att inte göra det. Men vi ska diskutera idag att kanske ta in lite nya färger och sådär. Och kanske någon ny mjukis style. Vi får se. Det är det mötet kommer handla om i alla fall. Och sen så vill jag också prata med dem om vi eventuellt kan starta någon slags bössa. Alexa-bössa till Musikhjälpen. Det hade jag velat göra, så att jag ska kolla om det är möjligt. Och sen så skrev faktiskt Maja till mig precis och frågade om jag ville ta en brunch med henne runt 12 på Pomoflora. Och det passar faktiskt perfekt för att jag har en liten lucka där mellan mitt första och andra möte. Så att jag kommer nu först att möta med Alexa på kontoret, sen ska jag möta upp Maja på en brunch och sen ska jag hem igen för att mitt andra möte för idag är ett telefonmöte eller digitalt möte med Nelly. So that's today's plans. Och just, jag måste också be om ursäkt för det senaste ni såg, min drunk skincare routine. HBO? Really? Nej, men alltså jag var ju bakis från den där saken i 3 dygn ungefär, så det är därför ni inte har hört från mig sedan dess. Men nu kör vi igång igen. Häng med på den här dagen. Okej, hörni, jag är på kontoret nu och vi har startat våran musikhjälpenbössa. Och årets tema är ju ingen människa ska lämnas utan vård, vilket borde vara en självklarhet.
Så att jag lägger givetvis en länk i beskrivningen under den här videon så att ni kan gå in och bidra om ni skulle vilja det. Det skulle vara väldigt uppskattat. Alla pengar går ju oavkortat till Musikhjälpen såklart. Det är första gången jag gör det här, men jag ser väldigt mycket fram emot det. Och jag tror att vi kommer kunna göra mycket bra jobb. Så om ni är med och skänker i min bössa, ni behöver bara skänka 50 kronor. Då är ni liksom in the game. Och ni kan vinna alltså ett presentkort till ett värde av 10 000 på Alexej. Frankie! Frankie! Hej! Hej! Nej men snälla. Helt nyvaken. Nya hundmamman, hur känns det? Nej men alltså. Ni som gjorde för varandra. Ja, hej! Nej men det här är den sötaste stunden jag har sett. Alltså förstår du det? Du vet, jag blir stoppad varenda meter när jag går ut. Du blir det? Jag förstår det. Vad kändes? Nu hörni är det brunch time. Jag har mött upp Maja och hennes fantastiska hundvalp. Och jag har beställt en 100% ägg i vanlig ordning. Ni som vet, ni vet. Godaste äggmackan i stan måste jag ändå säga. Så att nu ska vi börja catch up. Du har så länge sedan vi sågs. Jag vet, för länge sedan. Vi har mycket att prata om. Så. Ja, då kör vi. Ching. Okej hörni, jag är tillbaka hemma och klockan är 13.59 vilket betyder att mitt nästa möte för dagen börjar om en minut. Så att jag ska gå in här på en länk som jag har fått på mejlen. Och det här mötet är alltså med Nelly.com, jag vet inte riktigt hur mycket jag kan avslöja men vi ska bara diskutera ett eventuellt samarbete kan man väl säga. Ett litet större samarbete än de vi brukar göra helt enkelt. Så att det här ska bli spännande. Då ska vi se. Klicka här för att delta i mötet. Det är min diskmaskin som låter också. Ja, professionellt! Det var så kul att träffa Maja idag. Och alltså hennes hund. Jag dör. Alltså jag saknar henne redan liksom. Frankie. In my heart. Och alltså hon slickade så mycket på mig. Jag tror typ att hon gillar mig. Ja. Så jag har fått en ny bästis idag och det känns riktigt jävla bra. Och sen känns det också riktigt jävla bra att vi fick igång en bössa för Musikhjälpen. Just nu väntar jag bara på att den ska bli godkänd. Men när den här vloggen kommer ut så kommer den vara godkänd. Så att det är bara att gå in på länken som sagt. Så kan vi bidra med något fint ihop. Vi har tänkt om också lite kring priset. Att det ska bli lite mer annorlunda och speciellt. Vi har nämligen tänkt att erbjuda inte bara ett presentkort på hela 10 000 kronor. Utan också att man får vara med på en plåtning för någon kommande kollektion. Jag hoppas att det kan göra folk ännu mer sugna på att vara med och bidra. Men nu måste jag in här, vad håller jag på med? Anslut nu! Okej hörni, nu är jag färdigjobbad. Eller det var ett ganska bra tag sedan. Klockan har hunnit bli 20. Fan vad dåligt det går för mig att visa klockan sen jag bytte bakgrund till mig och Aston. Och Carl. Jag hade ju en svart bakgrund förut, det var lite enklare då. Men jag har i alla fall haft en väldigt bra arbetsdag idag. Jag har känt mig motiverad och peppad, fått mycket gjort. Och det ska vi fira nu med lite burgare. En produktiv dag alltså. Ja, har du också haft det? Ja, jag har paketerat julklappar. Ja, jag har slagit in massa julklappar ikväll. Fan vad tid det tog. Ja, det tog fett med tid. Men så nu ska vi bara keka lite middag då. Jag har ju till och med beställt en vegansk jävel. Jag tog deras halloumiburgare, men jag tyckte att den såg så fräsch ut. Nej, men gud är det. Look at this. Nu såg den faktiskt lite torr ut. Vad menar de nu? Men jag tror att göjset är lite längre in där. Säkert skitgod. Jag gillar också att jag avslutar vloggen nu på samma ställe som jag började den och i samma kläder. Nu vet jag en jävel påföljer den här röda tråden. Kommer du inte ihåg hur alla lärare pratar om det i skolan? Att man skulle följa en röd tråd i allt man gjorde. Svenskan, ja. Ja, men var det svenska mest när man skrev? Ja. Jag hatar den där fucking röda tråden i alla fall. Vill du presentera? En kycklingburgare.
Som jag vet är jävligt god. Det är typ, det känns som oj, att det är fan en hel jävla. Exakt, det är så här egen. Det är verkligen liksom hemmapanerad kyckling. Så det är det som är så jävla gott. Vi kan väl ta first impression på kameran. Mm. De har snålat med såsen tycker jag. Bara visst har de det? Ja. Det var inte bara på min alltså. Alltså min är liksom helt torr här. Eller är det som är äckliga bara? Äckliga? Ja men och kräver en massa sås. Så svettiga liksom. Men jag fick ju fan ingen sås. Vi provar en tur till. Mm. Nej. Alltså kycklingen är helt sjuk men dåligt med sås. Och just det, jag glömde visa. Det här är deras parmesan fries. Oj oj. Äter du upp den där nu innan vi ens har kolla in dem här. Hallå, du fast osten fastar ju liksom inte på. Ja. Och sen så har vi också deras sötpotatispommes. Men då så, då tackar väl jag för mig. Vad mysigt jag har varit. Visst. Du har varit med hela den här vloggen typ. Ja. Jag ser aldrig. Så jag tackar för mig också då. Ja. Man var ju inte kalla. Ja. Vi har givetvis dipp också här. Tryffel, majo och aioli och grejer. Ja, men jag tror jag kommer köpa mer mat alltså. Tror du? Nej. Har du ätit upp din hamburgare? Ja. Det här skulle ju bara vara ett snabbt litet liksom, avslut så. Sen skulle vi fortsätta äta. Men absolut. Vi ska sätta på någonting och kolla på nu. Vi har lite typ serietorka nu dock. Ja. Så att ni får jättegärna komma med förslag. På filmer också. Det kan vara mysigt att se en film också så här på kvällen. Men ibland pallar man inte alltid att sätta igång med en ny serie. Tack för mig. Tack för dig. Tack för oss. Tack för oss. Glöm inte att kolla in Musikhjälpen-bössan också i beskrivningen. Kan inte du lägga till något i priset? Får de en... Ska jag lägga till något? Mm, en dag med dig. Ni kan få en videohälsning av Carl också. En shoutout på Instagram. Du har ändå snart IK. En dick pic. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag kan inte vara med på det där. Skit i det. Du får klippa det där. Vadå skit i det? Det är för fan välgörenhet. Skit i det välgörenhet. Varför kan de inte få någonting åt dig då? En middag med Linn. De får ju det. Ni kan få en middag med Carl också. Nej. Va? Ni får en hel dag med Linn. Kanske en hel vecka. Så kan ni få låna henne. Det hade du velat va? Oh ja, we're out. Tack för oss. Puss och kram.